Han visste inte det. Jag tror det var samma. Jag trodde jag med min slide måste hamna i det. Eller så var det någon som trädade ut att det såg. Ja, tack ändå. Yes. Jag och Tups. Ja. Mölj svenskar, men jag kommer att spela helt farligt och sen är det mindre grejer. Kastar in decoy här. Jag köper aldrig decoy. Det är nappan. Japp, en nappar, en nappar. En lång. Dikat lång död då. Nice. Pit. Flash banan. Död. Kom på pit. Pit, pit. Vänta. Är han kvar pit eller? Jo det. Vänta med efter. Reaction. Ett skott på banan. Jag gjorde 89 på han i pit. Haha. Även. Nu softar vi på det snabbt. Ja. Jag får inte matet gratis. Alex, kan du lägga en flash? Har ingen jävla smoke på granna. De flashar banan. En till, klas banan. Står med en klas. Död appar. En långa, låg. Kolonga. Kojts! Ja, jag drar en lång rot på utav bomben. Jag vill igång. Var fan ligger bomben? Han är låg. Fortsätter vi B eller? Nej, det ska gå A så han är låg på. Ja. Han dock A på. Det kan vi gå. Ingen info. Akta pit. Långa. Det var han. Gömde bara det, gömde bara det. Jag kommer backa och gå runt upp hus. En pushar på. På site typ. Site. En lång run site. Han är där jag. Först här nästa långa, så. Nice. För jävla plant jag lägger ut från att man ska göra någon jävla... Ligga AK kvarn. Ja, jag och OB går upp banan med Martina. Jag lägger nöjd, lägger du flash eller? Nej, jag lägger målet. Jag lägger flash. Jag kan måla, så kan båda med ett fett andra upp. Oj, här kom. Var det ett jävla sånt? En 2B, 2B, 2B. Nice. Nu tycker jag att vi kör en slow jävla runda. Om vi inte ska jobba med Mac 10 snabbt. Jag har Mac 10. Jag har 3 Mac 10. Ja, då jobbar vi snabbt. Vi kör samma på banan igen. Tänk vi splittar A, eller B. Vi är Mac 10 lång. Lång, okej. Okay. Och AK till mitten där. Ja, softa, softa banan lite. Jag smakar direkt. Nej, men de smokar, jag har en flash. De smokar bananer, så kör jag. Ja, ja. Jag försöker komma in. Flash porta. En uppe lång. Jag split. En till lång. Bara en på B. Max en B. Kör, ni måste köra. En side. Ja,
Det är två extra runda alltså. Eller? Då körde en liksom close arch en back. Jag kan inte peeka i min back. Jag kör mig. Jag kommer gå med dig uppe snart. Jag flashar polen. Bomben ligger slow på honom. Har du tipsen? Vad sa du? Har du tipsen? Ja. Jag kan lägga den efter smoke. En korta. Ja, det är. Jag blev avsmoke. Lägg den upp, lägg den upp. En korta. Ja, vad var det? Ingen korta. Graveyard. Jag håller CT inte. En sight. Backside. Backade ja, lång. Ja, alltså. Dead long. Hit nu. Splitta B annars. Ja, oh, fuck. Jag skulle sagt tidigare. Ja. Han är kross. Tör in nu, jag är ett hoppe. Ta bomben nu. Sight. En CT. Nej, CT död. Sista kan vara taggad till 50 nu. Du måste överleva nu alltså. Han är banan, han är banan. Han vet att jag är här. Oh, nice. Bra. Jag tar gärna dropp. Jag kan lägga, jag lägger. Ligger 19 i 6 för jag har. Tack. Jag går balkongen. De är på ekko nu alltså. Jag skjuter åt där. Arvid. Jag håller mid igen. Jaha, ville du gå här? Jaha, jag var så fel. Jag menar bro. Jag har inte sett någon mer. Nice. En till banan. En långa. Alltså, helt jävla fitt otroligt. Alltså, varför går vi solo mot mig? Jag fattar inte. En eller två långt, två på. Tog AK och en ump. Bra. Fan en till. En hard crush. Asså alltså, fan är de två nu? Det där är bäst onödigt, ärligt talat. Speciellt när de har pistoler, det är riktigt jävla dumt alltså. Vi kommer inte vinna på det. Let's go. Men vi behöver ta sight första kvarten av, alltså första 15 sekunder liksom. Med av öppen. Korta sidan. Bomb. Inte han är i den. En till boiler. En balkong alltså. En till ekko. Jag har 22 boiler. Ja, de bara nu inte. Släpp en under smoke och släcka bananmål då. Ja, ja. Jag kommer flasha hörnet. Jag kommer flasha först över väggen och sen in. Ja. Oh. Sight one center. I'm throwing smoke. Let's go. Du kan boosta smoken. Nej, han såg mig. Han såg mig, tror jag, på så här. En gång åter. Hoppar du? Här. Pool. Pool. Ah.
Försök att chilla lite nu, låt dem använda sina nails och pusha inte ja, då kommer han av i mitt igen. AV på banan, AV på banan, AV på banan. Två stycken öppet banan. De sitter och håller den. Vänta bort oss. En AV 3. Kan vara close bananen. De är små. Han får mig genom smoken, alltså jag orkar inte. Info? Enemy. Dog korta. Enemy. Enemy. Där från banan. Enemy också. Har du sotat lite? Vi kommer köra på enemy. Softa. Jag kommer smoka så hoppar vi bara ner på. Jodå. Köp det. Va? Bara köp det. Vad hände? Vi, någon köpte det eller? Ja, vi har fått det. Nice. Fitt nog. En kort vän, en min. Dog. Nice. Nice, jag lurkar på. En långa sajt. Långa. Långa. En är lång. En är CT nu, en arch, arch, arch. Jag är sen som fan bakom dem. Vi måste överleva. Ja, vi är fel om honom. Överleva, överleva. Överleva, gick inte. Långa? Ja. Jag kan lägga den om det behövs. Jag droppar. Jag droppar till korn. Let's go. Jag kommer måla sandbags och hoppa upp. Jag får köpa det. Nej. Det är inget på hörnet, jag kan sen. Ja. Jag får köpa dig. De flashar, de är close. Ja. Jag håller CT. En CT. CT och side, CT och side. Jävla timing alltså. Var? Jag kan flärpa. Jag kan softa, softa med någon. Står en balkong, jävla idiot jävel. Tror de var två på. Så jävla självklart. Bara köra in här på. Jolo, give me money. Bomb has been planted.
Återigen, vi dör alldeles för fort alltså. Vi har typ precis tagit banan och så är hela... Vi måste soppa. Det är alltså, det var en minut kvar och då är vi 2:50. Let's go. Den långa. Han är ute i bil. Den är kort också. Bostad. Två banan, Klaus. Den korta och den långa. Jag är helt vit, jag är helt vit. Vinkad, vinkad. Den korta under pelen. Har du brun eller? Ja, jag tror. En korta, kan du fortsätta skjuta? Appa. Nice. Nu är vi 5-4, nu borde vi börja gädra. Jag är ute på A-site. Bra. Löp bara. Akta korta. Boy, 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 boy. Boy, ja. Den är igång på stan. Långa redan. Död till. Måla långa. Håll korta, bro. Ja, hur går det? Jag sitter och spelar de här. Arch. Fan, ofta han går för idiot jävel. Gå kort eller så. Ja, trevligt. Långa, flash. Ja. Ja, verkligen. Nice. Jävla idiot. Hur fan går han för det här? Tror du någon syster? Ja, det är klart inte samma. Jag är för länge senare. Ja, absolut. Det gör vi. Ja, där låste på. Ja, var det? Hörsson. De är inte ute bara någon. De kan vara sant. Flash along, bakom dig. Jag har hela banan. En rotat ja. Jag smyger upp en annan redan. Säker. Ta med bomben upp hit, lila kom hit också. Lång. Verkar inte. Sista ord, pusha mid. Gå banan. Akta sight, akta sight. 5 CTM. Sight clear. En CTM. En CTM. Sätter låg. Ja, båda sätter. Jag håller små. Sista är låg, alltså han var ju set. Jag tror jag har den. Ja. Sista rundan, köp bättre pick och roll. Let's go. Jag går på huset där. Ja, vi har banan. Nice. Han till långa. En är pit, en är pit. Död korta. En backside. Bra. Jag har banan, men jag låter mot den. Vi har A-site. Ja, clear.
Jag kommer upp vart jag. Kan gå arch korta och med skit. Ja. Akta libban. Då skjuter den här smoken där, perfekt. Flasher ut. Upside. Kör. Nej, jag har inte hörl och bra. Mid. Vänta default. Var långa. Tack. Helt jävla osant. Han är lord som en fittan alltså. Libban mid. Libban av, libban av. Jag har varit korta. Håll mig korta bara så här. Stå inte öppet för lång bara. Försöker, alltså jag har boxen jag ska bara. Nej, men jag har din korta alltså. Bra. Lugnt. Tysta lord. Nice. Bra. Så vi kör samma igen. Den som är bäst på till A går till mid. Den som är bäst på till B går till B. Mm. Jag ska ta snabb info. Ja, jag springer jag B. Jag har väl A eller? Eller A ja. Making? Nej, du tar du. A, pika. Resta B, pika. Bara kolla mid snabbt. Det är vi inte någonting så kör vi som vi borde. Ingenting bara någon. Second, mid. Kom och ta. Men någon, det kanske är vaggan, jag vet inte. Ingen aning. Upp mid. Första långa. Ja. Han backar det. Ja. Han är korta nu. Jag har instadinke. Långa pushar. Jag ska skjuta på när den är i luften, för det är bara saker svåra. Jag ska gå och be om jag kan boosta min CT. Ja, ump. Är jag B eller? Ja. Gear up. We're going in. I don't know. Har du boosten direkt eller? Fuck it. Ja. Jävlar. Nej! Tre nights med. Många. Bra. Han dinkar mig i luften. Ja, så bara det så har vi crossfire. En second. Upp av andra. En är klar som heter också. Nice. En till med. Kommer nu. Alla tre. Försöker överleva huset fritt bara. Korta. Vi är inte långa nu, Det är långt, nice. Jag ser inte kort, det är smokat. Mid, korta. Sista är mid, skadad, korta, han får shotgun typ. Bomben ligger i sight. Han borde inte kunna gå igenom en mollo. Steps korta, han är close korta. Vi har jättemycket tid alltså. Eller han är jättemycket tid. Han har bortat. Ja. Jag ställer med Petter, jag håller appen. Bäst jag håller den. Ja, håller den. Uppe. Bra. Nice. Mycket bra. Ut. Wait, cool. Ja, jag vill inte räkna. Jag smokar muren. Okej. Okay. Vill du boosta det? Nej. Okej. Det är nästan. Ja. Flashar över akta. Second mid. Nice. Det är mer här, de boostar det. Throwing flashbang. Bra. Grenade. Flash. Steps till borde. Minst en till banan, för han boostade innan. En till close. Nice, va?
Men fan, hur kunde det låta ett trebord? Maybe you eat the mushrooms. Yeah. Jag hoppas gör samma som förra gången då. Lägger du flashen. Eller molotovar. Molotovar du, suga ut. Ja, ja. Ska jag posta dig nu? Okej. Kan jag en fyra ställe? De har fått plant, så borde ha cash. De har inte fått plant. Nej, just det. Det var ingen. Jag har köpt det. Jag har en så på bro. Flört linkad. Varför ska han kolla nu för? Ja, de har avgör grejer. Det här är spännande. Nej, varför smokar längre? Jag håller på att chansa på någon. Bra, Karla. Nice. Tänk på att de har en AV, så ge inte handöppningar. En in i hus, låg som fan. Går T-boiler igen. AV'n och en AK kvar nere i mid. Nade upp på någon. Steps upp på någon. Fast ett T-boiler. Jag rotar. Ja, det. Inget mera ljud nu. Fortfarande en bottenbanne. Jag har inte hört av någon. De kan gå Archer C-test. Flash med. Bara upp där. De har C-test. Bra. Bomb ligger B, bomb ligger B. Till här. Vart kommer fram? Softa bara nu, du har inte tid att göra något annat. Jag trycker in. Nice. Nice, en AV, akta. Flashar. De har inte tid att gå någon annanstans, jag gömmer mig bara side. Vi behöver överleva nu. AV är close på den. De backar. Jag har dåligt vapen, så jag chasar. Det är mobb. Okej, det var inget. Så, det vann vi easy peasy lemon. Bra. De är fortfarande AV dock. Och en AK. Ja, så de är på det nästa redan. Nej. Bra. Ska vi hosta det nu eller? Oh. 89-4 är jag på. Det är full search, man får säga. Ja, tror den. Yes. Nu är det någon som AK. Second steps. Inne hus tror jag redan. Mycket ja. Flash med. Backa av kortan lite. Mycket sent, helvete. Bra kanasch. Bra kanasch. Nice. Bra orättet. Nice. Nice. Snygg runda. Hade de fortsatt eller? Ja. Oh. Jävla nice. Man sköt hår så att det är jävla... MVP Arvid. Balkongregn eller B-rulle. Jag kan boosta dig så heter Unnel efter vi är nere. Ja. En plant på dig. Eller en typ plant som ser lugnt som det gör. Vända. Nice. Två till tycker med. Jag stannar på. En gick förbi mot hus under boiler. Ja. Var kommer med? Kom från boiler ner i mid nu. Second kanske, ta vapen. Ja, second. Second. Jag har banan när jag låg upp. Vinka. Men han går till hus. Går in boiler. Till boiler alltså. Sätt det bara typ sight eller någonting så du kan. Han ingen armor. Nej. Är han taggad eller? Ja. Nej, han har inte taggad. Varken med eller? Ingen arm eller falskt. Han kan ju smyga. Han kan ju vara CT, ja. Ja.
Nice. Go. Jag kan ligga. Mm, gärna. Vill du ha A-kon eller? Vill du ha A-kon eller? Nej, kör med den du. Skjut mig. Du har någonting att klaga på om jag böjer 19. Nice. Japp. Fan, jag rör mig. Snor min av. Ja, nu vill de komma in. Jag håller vänster smoken. De flashar, de smokar CT. Jag kommer smoka dem. Fuck you. Dick bitch. Jag flash. Jag lägger en molotov framför dig sen. Ja. Jag flashar efter min smoke. Jag har några molotov. Ja. Han var redan vänster. Nej, han var redan vänster. En till minst. Flashbang. Jag ställer mig beside typ. Ah, jävlar. Nice. Jag pushar ner. Ja, ah, han springer och skjuter. Han är ruins. Det här var enkelt. En borde hålla på någon. En är på ettan. Helt jävla osant. Hoppa ner. Runes. Två runes. Så byter han vapen. Det är lugnt, vi har massa pengar. Jag kör en, kan jag pika OP? Vill du pika på någon? Ja. Jag har flash, jag behöver inte vända dem eller någon. Jag bara springer. Tänker du kan molotov precis framför muren istället? Om de skulle... Nej, jag är redo med den med. Kolla den här. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Nej, den lägger. Close, close, close. Det är lugnt. En second. Lugnt. En till minst. Jag pushar på Theus. Ja. Ha gap. Du ser det i smoken eller? En står och håller, driver han. Jag ruttar runt. Jag såg dem inte ens. Vabbe. Smak på AB failade. Nice. En till, det är två på B. Pappan. Nej, en på B. Han är inne eller? Nej, han backar. Det är som en fake appan typ. Jag sitter i sete. Flash B. Flash B. Ja. B pool. Båda B. Det där är helt jävla unreal. En är lite skadad men inte mycket. Banta grill och sakta runes. Någon mer träffar nu. Nej. Säg vad man ja, ta den då. Det gjorde vi inte. Ja, jag gjorde 9 i one på honom, så jävla låg var han. Jag som failade rundan där, så tror jag att jag skulle kunna smyga. Jag borde tagit en bättre post med. Kan du dra på picka? Ja. Ligger den? 5-7 ligger. Nej, jag baxar min egen pistol. Nästa bro. Jag driver han. Först på. Busta. Kom. Fram med banan.
Kom med. Banan också. Helt vitt. Jag vill bara hoppa ut och skjuta honom. Källar ut. Flash on mid. Flash det här och håller bara. Han sitter där och väntar. Nej, nu måste vi låsa. Ja. Let's lock shit down. Come on, come on, chop chop. Bara pika det. Nej, jag kommer hålla första. Jag kan flasha. Det kommer inte gå ut. De målar, de har bra ekonomi. Vänster bron. Smoka på den. Där kan smoka alls. Nice. Minst en till. Har du gap på vänster? Ja. De kan gå in i minsta hörnet, du vet där. Ja. Inte längre då. Är det bakom? Incendiary out. Grenade out. Throwing smoke. Jag håller höger nu. Jag håller jättetajt pik höger. Om jag skjuter så är det för att de går förbi. Gör han alltså. Smoke travelon, ja. Enemy skötte typ. Laying down smoke. Korta steps. Ja, stopp. Borde nästan savea. Han är låg. The pit. Ja, jag är avsmokad. Är det graveyard? Är det graveyard eller pit? Ja, jag är avsmokad igen. Ja. Jag gillade det. Brukar de gå i mid eller? Jag vet inte. Jag kan gå och smoka B. Och sen så stackar vi av med AP'n. Låt vi där få jobba lite. Fan, jag brukar stå på bron alltså. Död av i mid. Jag lägger flash mid. Bron där. Det är ingen T-trappa, ingenting är med. HB. Jag håller T-trappa och stenar. Nu står du framför mig, jag ser inget. Musjävel. Nice, det är två här tror jag. Ja. Jag pushar på här. Vi smokar dem. Kan du gå runt, Mm. Nice. Där botten mid. AK ligger bron. Min ligger av close. I botten mid också. Är han inne B? Han är pool. Vi tar tillsammans. Nej, AB är nere om ni vill ha. Nej, ni hade varit. Så han har stått bron själv varenda runda tror jag. Bra runda. Han var helt öppen nu. All right. Två till. Så det kan vara värt att pusha henne med. Bostäder. Akta brullen nu. Jag kommer bara måla så vara close. Nice. Då går jag. Jag håller en tight peak, det är lugnt. De nejdar där, en är banan. Han är close med. Smoka på din kontakt, eller vill du ha flash? Kan du re-peaka? Nej, jag vet inte. En på bron, jag såg dem inte ens. En är på banan. Gå in, jag var helt vit. En mid peak av här. Är jag gav? Ja. Du har smoke. Ja, jag har smoke. Du bara gå om du vill. De är uppe i bil. Smoke är korta, dåligt. Dålig smoke. Flasha mid, Alex. Gå sight, absolut. Bra.
Båda, två uppe mid. Två mid. Nej. Bender som uppe lång. Kan gå korta. Eller vad säger jag? Arch. Ja, det blir nog B-split. Den kommer på någon. Close banne. Smoke. Close banne fortfarande på bilen. Många, 2-3. Sell the site. Throwing flashbang. Den är close vänster. Tinkad. Ja, softa nu. Men för i helvete slags. Han är vänster hörnet. Fitta. Vänster hörnet backade. Tog. Nice. Throwing flashbang. Fejka här verkar som. Vi laddar du assista. Ja. Ja, en typ. Jag har inte just smoke som jag lägger snart. Lägg den ifall de... Jag har ju close peak. Nu smakar de. Nice. Nej, minst ett sånt helvete. Gör åtta. Ja, gör det. Nice. Jag säljer det, jag säljer det helt. Japp. Det är ingenting med... Jag stannar kvar på A-sats. Stannar kvar. Han sitter och peakar nu. Ja. Grenade out. Nice. De kan nice. Backa. Nej, vi hade bombat dem ingen. Låt oss se att det spelar. Nice, här rött. Bra. Nej men låt, vill någon ha krig? Ja, jag, kan ta, jag skulle precis ta den där SG, bästa vapnet jag. Har du en droppar rött? Jag fucking älskar SG, ja. Jag skulle precis ta den. Nej, han vill också ha den. SG och AUG på ben nu. Alltså SG är så jävla fet. Det är bästa vapnet att spela, det är jävla vad jag skickar med. Vi vinner den här rundan i 16-13. Det är en jävla runda mer, alltså skiter i. Det här dubbelpiken alltså. Frågan är, kan ni alla börja? Kan ni alla börja? Ja. Släpp sina hus. Han är close. Med. Jag pikar med dig, Res. Ja. Jag ser en fot om de går upp på logs, tror jag. Målet har va? Logs. Nej, det borde, vi borde spara dem, inte vart. Vi backar av och sparar. Akta hus. Så jag håller inte husvinkeln. Jag smakar bara. Akta hus. Jag kan smaka. Ett till hus, ett till hus! Fitta. Smaka dra, smaka dra. Ett hus. Jag chansar också, alltså. Så jag orkar inte. Säg vad. Ja, save, save, save. Deploying flashbang.
kan lägga en farmas eller något. Jag lägger också farmas. Farmas ligger. Safe. Ja, nu kör vi nu. Vi kör en safe. Vänta, samma. Jag har ingen mål. Vill du köra lång istället? HP. Fem mål då. Håll i appen. Jag kan smart rotera mitt först, vänta. Har du flash till banan? Jag har smoke. Det är inget det. En hoppas det. Smokar djupt eller? Ja, jag har gjort det. Red boiler. Nej, jag har ingen. De kan vara close. Här kan komma elda boiler. Vill du gå upp med eldare? Ja, visst. Kan den är botten min. Uppe mitt, nej du. Jävlar. Jag smokar av långa. Uppe mitt. Bra. Ingen mitt. Husen. Han taggad. Taggad. Eldar. Upp mitt. En hus fortfarande. Marka hus. En är låg på. Jag håller mid. En boiler. En inne hus. Man har snart inte tid att göra något. Nice. Där är gubbar äntligen.